Dakota. Johan gör en stark forcering här. Här inför växlingen på sista. Kalle och Jakob. Ska det bli medalj? Nu kommer de här. Etta och tvåa. Stora pojkar 99. Här kommer Lelle. Ja, ligger vi. Här kommer Kalle. Ta honom nu, Kalle! Kom igen! Platsen, det får in Huttinge som har gjort en bra avslutning då och tagit över den före Stocksund och sen Täby IS på en femte plats. Berg, han får kämpa för att hålla undan för jagande Stocksunds andra lag, men gör det till slut och sen kommer en av de starkaste spurt.